Nya Zeeland har i alla fall behållit alla namn back in the day, så det går inte att uttala ett enda ställe typ. Vi får se vad det här stället har att erbjuda helt enkelt. Känns som att jag är i sommarstug. Ja, det är fan som en riktig sommarstug. Det är sommarstugmiljö. Vårt lilla rum i en stor stuga. Du ramlar ner från den här sängen då, dör du. Det är ingen safety när du dör på den här sidan. Just därför ska inte jag ligga där upp. If you die, you die. Det är varning, den är farlig. Får inte vara under 12 år. Jag skiter fullständigt om vuxna rullar ur sängen. Ja. Lite skön med omväxling från storstadslivet i alla fall. Ja, där är en pool. Ja, Andreas, bata om dagen. Bata, bata, bata. Oh, inga skyskrapor här i alla fall. Det är en liten cowboyby typ. Men vi letar efter kök och vi hittar ett Subway. Och ni vet, sub of the day. Nu ska jag fan ny dag och ny äventyr. Och det regnar. Det är lite skitigt väder, men vi tänkte att vi ska ut och röra på oss. Ja. Vad fan är de kiwifåglarna då? Jag vet inte, vi kan med Google. 30% maorifolk. Eller pappa. Ja. Han har kollat upp det här stället, han vet. Jag lovar, han vet, han har till och med lokalsinne för det här stället. Ja, han vet, vi ringar, vart ska vi? Han bara, gå höger vän. Ja, bo! Du tar mig en fel håll. Hade använt den jävla nya Google Maps skiten. Vart ska? Det är dött. Mission aboard. Ja, vi ger upp. Det regnar för mycket. Vi hade tänkt att gå typ en timme bort och jag tänker fan inte göra det i det här vädret. Om någon gamling sitter där och säger dåliga kläder, dåligt väder, grejen. Jag hade inte ens gått i bra kläder. Nej. Ah! Det är värre. Men vi är redo att söka farmarbete nu i alla fall. Kanske. Nu ska vi få jobba lite. Träffade en norsk igår som vi delade rummet. I stogen i alla fall. Ja. Vi pratar först engelska, så fattar vi att vi kanske förstår norska ändå. Vilket vi gjorde. Tada! Oh. Avtar regnet nu eller? Det gör det. Vad ska vi göra nu då? Gå på bio eller någonting. Okej, jag tror vi kan gå nu. Vi drog in sista minuten. Då var det bio. Bion startade nyss. Vi ska in. Who's having a good time? Men det slutade regna i alla fall, så jag var glad för det. Var 10 grader kallare bara. Ja, det var kallt som fan, ska jag säga dig. Ja, vi kollar på Zombieland. Det är rakt i min humor det. Ja. Så vi kom. Ja, det var därifrån vi var nyss. Ja. Vi fortsätter åt det hållet. Jag vet inte om ni ser att det ryker där borta. Hade jag hållit på med 4D hade ni känt lukten. Vad heter det här stället nu igen? Rotora. Rotora. Där har de så här skitmycket hotlakes eller vad fan heter. Och bubblande mudd. Det är som första recensionen på Google. Luktar inte hallonbåtar. Har ni någonsin fått en riktig äggmök? Det här är definitionen av en äkta äggmök. Och fortfarande, jag tittar alltid fel när jag går över gatan. Det kommer vi aldrig lära oss. En vacker dag blir jag överkörd. Det är därför länsförsäkringar spånar. Nej, jag ser vart vi kom till då. Så jag tror vi har hittat rätt ställe i alla fall. Jajamensan. Och grön gubbe! Då får man ta och springa. Nu är stress. Nu är det full rulle. Vi har gått in i Rainbow Spring parken. Jag vet inte fan vad det är för någonting. Här har de kiwifåglar. De har dykt ner för vattenfallsåkerturen. Allt stänger 5 och klockan är 20 i 5 nästan. Ja. Och parken stänger 5:30. Så är det lite mer tid.
Men vi ska se kiwifåglar och åka rutschkamera. Och vi har 40 minuter på oss. Så wish us the fuck luck alltså. Vi är så jävla stressade, vi bara sprang rakt förbi skiten. Men i det här landet är inte kiwi bara en frukt. Det är en fågel. Man ser inte ett skit här. För kiwifåglar lever i mörker tydligen. Man får inte filma här heller. Vi ses snart. Vi fick inte se en... Eller vi har sett en kiwifågel. Ja, rumpan på han. Vi har sett burin av en kiwifågel. Nu ska vi få åka vattenrutschkamera. Hoppas jag får ta med kameran, annars gör jag shady business för att få med den. För visst vill ni med att åka vattenrutschkamera? Fan, ni vill. Fan, blev ju inte bättre tycker jag. Jag vågar inte titta. Åh nej, vilket dropp. Wow. Oh my god. De har kommit på att jag filmar. Bom. Oh my fucking god. It is fucking amazing. Wow. Nice. Some are really large in body size and several species are nocturnal. Like the ones you see here. Kolla hus. The first predatory mammals to come to Aotearoa. Jaha. Level 2 complete. Here we go! Mot döden! Hold on tight. Here we go! Åh oh, nej, mitt arsle! Åh, oh, jag är blöt! Åh, oh, mitt arsle! Så nu har jag en blöt röv i alla fall. Ja. Det är ju rätt mysigt. Ja, jo, men det var den turen. Men bara lite färskt vatten. Åh oh, jävlar, sånt här gott vatten har man inte druckit på ett tag. Allt vatten på fickor här nu. Tastes like Sweden. Åh oh, jävlar! Oh. Fiskarna, kolla vilka stora fiskar de hade gått ner. What the fuck? Så de är bara blindstyren eller vadå? I'm the juggernaut, bitch! You are a smelly pirate hooker. Jackie, I've had enough of this orgy. Put me back in your underwear. They named it San Diego. Which of course in German means a whale's vagina. Så nu har vi dragit ifrån det här stället. Jag var lite hungrig. Drog Wendy's. Drog en kombo på det. Alltså hade jag vetat att stora drycker var så här stor, hade jag inte tagit en stor meny. Jävla jobb, mamma, okej. Okay. Pappa Pertil, är du med i vloggen nu? Inte alla gånger. Hostel och transport och allting kan man göra. Satt som smäck i skrevet ska jag säga. Ja, det nu ska jag äta. Blivit matkoma nu. Jag är glad för min dricka. När jag tänker stor, då tänker jag på din medium. Och just det här är fan medium. Ja, det här är stor. Ser du storleken på det? Ja, det är ju kolossalt på fan. Hur stor är den? Jag snackar på USA-storlekar alltså. Ja, det är säkert en liter. På riktigt. Den här ser ju också riktigt... Åh. Mm. Oh. Ja. Jag ser att Wendy hamnar rätt högt upp på snabbmatskedjor alltså. För mycket svamp. Går frut i vart så är jag. Kan aldrig bli för mycket svamp. Det beror på vad för svamp. Jag går inte bära på den här. Jag kan inte slänga det här. Det här är en liter kola typ. Det är
behöver hjälp, Jens. Jag tycker alla kvar jag med. Känns vi tillbaka på hostelet om det inte kommer upp några enhörningar på vägen. Ja, dricker fortfarande med Wendy's Cola. Vi tänkte vi går igenom parken Äggmök. Nej, det är inte imma, det är rök från de här illa luktande dammarna. Varma källorna. Ser du något träsktroll? Nej, bara dig. Det ser ut som en kräkfin. Jag håller på att kräka. Det är rätt gott. Gråter från alla hål i ansiktet.